En patient får var sjätte timme medicin i form av en tablett på 200 milligram. Så har vi A egentligen där är 200 redan direkt milligram. A. Okej. Okay. När 6 timmar har gått återstår den 20% av den tidigare medicinen i kroppen. Så har vi K som är 0,20. Hur stor mängd medicin har patienten i kroppen efter 5 tabletter? Så i A har vi en elikament 5. Så har vi S av N elikament. A multiplicerar K upphöjt till N. Så subtraherar med 1 dividerar med K subtraherar med 1. Så S av 5 elikament. A som är 200 multiplicerar med 0,20 upphöjt till 5. Subtraherar med 1 dividerar med 0,20 subtraherar med 1. Eller, ni kan skriva på det här sättet också. 200 multiplicerar med 1 subtraherar med 0,20 upphöjt till 5 dividerar med 0,20 subtraherar med 1. Varför det? Därför så undviker vi negativ. Därför här det blir 200 multiplicerar med 0,2 och upphöjt till 5. Så det är med 1 dividerat med negativ 0,8. Så 200 dividerat med 0,8. 250 är det. 250 det är negativ. Multiplicerar med 0,2 upphöjt till 5. Så 3 med 1. Här. Om vi gör exakt samma så har vi 200. Multiplicerar med 1 så tar vi 0,2. Upphöjt till 5 eller 0,20 om ni vill. Dividerar med 0,8. Så får vi här 250. Multiplicerar med 1 så tar vi 0,20. Upphöjt till 5. Så det är skillnaden bara ett att man undviker det negativa. Så får vi här, vad fick jag? 250 multiplicerar med 1 så drar vi 0,2 på hit till 5 är 249,92. Eller cirka 250 milligram. Ska vi titta när B när N är lika med 50. Eller, ja precis. Så har vi S av 50 är lika med 200. Multiplicerar med 1 subtraherar med 0,20 upphöjt till 50. Dividerat med 1 subtraherar med 0,20. Jag har använt det här sättet nu. Så har vi har räknat det redan ju, 250 multiplicerar med 1 så tar vi 0,20 upphöjt till 50. Vi har räknat ända hit ju redan. Så det är exakt samma den där. Det är bara skillnaden är upphöjt till 50. Så om jag ska räkna den. 250 multiplicerar med 1 så tar vi med 0,20 upphöjt till 50. Så får jag 250. Precis 250. Okej. Okay. Frågan är varför exakt samma. Cirka 250 där. Och 250 där. Det har någonting att göra med 0,2 upphöjt till 1. 0,20 upphöjt till 1. Så till exempel 0,20. Nej. Till exempel 0,20 upphöjt till 5. Vad blir det då? 0,20 upphöjt till 5. Det blir 0,00032 och 0,20 upphöjt till 50. Så 0,20 upphöjt till 50 så fick jag 1,1259 multiplicerar 10 upphöjt till negativ 35 betyder det. Det här är jätteliten. Det här är liten, litet tal men det här är ännu mindre. Alltså 0,20 upphöjt till 1. Närmare sig 0.
Så det har ingen betydelse sen. Det så är det med nästan alla mediciner. Den kommer aldrig bli mer än en viss mängd, därför man förbrukar det. Så 250 är det. Spelar ingen roll hur mycket medicin den äter. 150 bara som är kvar. Stor skillnad kanske när det är två mediciner. Precis, så till exempel 250 multiplicerar med en, så det är 0,2. Så 2. Det är 200 upphöjt till 2, menade jag. Så det är 240. Och sen fortsätter man. Men max 250 finns det.